där. Vad så ljust, det är vitt för mig, hallå? Jag vet för mig också, men jag kan ju se. Jesus, Tukas, Jesus. Vad är det här? Oh, vad håller du för enemy? Oh my god. Bro, vad? Vem är enemyn? Vem fightar vi? Vi fightar, jag vet inte. Skjut det som rör sig bara.